Estrambã, vim! Jux! Det startade väl med att jag var på skolan då, så var det en kompis som sa sport om jag skulle dra på audition. Och då när jag blev hämtad på skolan så spurte jag mamma om jag kunde dra. Och då sa hon ja. Och så ja, bara prövade jag mig fram. Begynner liksom så var det lite sån flöt och var så massa folk, men att det syns så blev jag ganska gott känt med dem så. Skriv! Skriv idiot, eller så sparkar jag hästen!